Allez, här har du han. Här är han, här. Ja, jag måste ladda om, måste ladda om. Jävla bra spel. Här har du. Här är han, ta han. Så bra. Ja, ja, visst. Fick ju comeback och grejer. Med RPG. Två tanks. Nice. Två tanks. Vilken disable fick jag? Kapten eller? Jajamän. Nej, det är en bombman. Så du vet. Ja, det var någon som tog den där. Ja, jag fick killa sist på den. Nej, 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 helvete. Fuck. Nej, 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 nej. Ladda av vagnarna. Nej, dör vi. Hoppa ju. Nej, fuck. Nej, fan också. Han fick mig till slut. Nej, inte helikopter, utan när jag såg honom. Som vanligt så ser jag dem, så undrar jag, hände ingenting på fan på minuter och sen bara tick! Jök! 11, great. Oj jävla 5, 21. Nej, vi hade ett bra fäste där tåg när jag körde med stingen. De fick fan med brönta till det, sura till det på de helikopter. Snacka om lucky shot. Jag bara sköt på måfå och fick 2 kills. Asså? Eller ja, bara rökboll sköt jag. Förlorar vi snart. Hej! Bitch. Disable, yes. We have taken the objective. Fitta! En jävla idiot som tidkillar mig. Fan också, jag sprang framför en tank. Skit, jag hann inte. Skit också. Kommer jag stänga här? Kommer till flagga? Ja. Den är där borta. Jag ser hans torn. Hans torn snurrar. Ja. Fick knall där. Fan kan han få mig igen, samma jävla popios eller vad fan han heter. Hoppade du bossa? Nej men alltså hur fan kan han få mig igen? Det är helt otroligt.